Somalia är ju ett land som är lidande inbördeskriget sedan 20 år. Och det var svårt att människor lever där. Nästan varje familj har tappat eller förlorat en kompis eller en familjemember. Och det därför finns många somalier som flyttade från deras hemland till andra länder. Och här i Sverige när somalierna kommer, de försöker att anpassa sig med den nya samhället. Och det är ju viktigt för dem att ha ett jobb som man kan försörja sig. Och alla vill att jobba. Somalierna vill att göra bra integration här och också att lära sig från det svenska kultur. Också finns många grejer vi kan byta och lära sig från varandra. Somalierna kan lära sig från svenska kultur många grejer och också svenskan kan lära sig från den andra sidan många grejer. Den svenska skogen, det är ju, kan man säga, Sveriges hjärta och själ. Den har ju betytt alldeles oerhört mycket genom århundradena. Mycket stor del av den svenska välfärden är ju uppbyggt av råvaror från skogen och naturligtvis också som följd av järnbruk. Det vi gör nu, det är ju att vi hugger upp gränser efter en omarrondering. Och en omarrondering, det betyder att man gör nya gränser mellan skogsskiften, alltså ytor som olika ägare har. Gränserna som vi hugger upp nu, om man skulle lägga dem på en lång rak linje så skulle det bli en sträcka på ungefär 900 kilometer. Det här projektet är ett samarbete mellan Lantmäteriet, Skogsstyrelsen och integrationsenheten på Borlänge kommun. För att kunna genomföra det här projektet så har vi utbildat ett 20-tal personer. Och de kommer ifrån Somalia, Irak och några stycken också från Sverige. Vi har följt Säker Skogs utbildningspaket med allt vad det innebär utav teoretiska säkerhetsgenomgångar, funktion på motorsågar och röjsågar. Och sen har vi kört praktisk utbildning naturligtvis. First time when we came in Sweden, they welcomed us. They gave us home, they gave us some money, they welcomed us, they gave us school and they taught us, they gave us a chance to educate, they gave us our children medicine for free. Then we decided to get a job. So because of we don't take welfare for our life, we will protect something. We will show them how we work. And now we get a chance, our community gave us now a chance to get a work for forest. Then Svenska they say skog. And we are happy to get that chance. We have here a very nice teacher which call it Life. He's the one who always trying his best to help the people. Then he used to take us to the forest and show us one by one. This is tall and this is grown, this is pure and this is and he spent a lot of time with us and showing, and it was very nice. Det här alltså är en provträd som ska fällas. Det är här man alltså gör provet för motorsågskörkortet. Och Quadra, hon har då fällt det här trädet och nu håller hon på att kvista trädet. Och när hon är klar med att kvista och kapat upp det här trädet, då ska Isse fälla sitt provträd. Här får man alltså visa om man nu behärskar det här med fällning och likaså med kvistning på träd.
You know, here during the winter it's very cold here in Sverige. But as Somalis we say which one do you like, the civil war or the winter, the snow here? It's better to be here in the snow, the cold season, you know, here. Instead of going back to Somalia, there is a civil war and maybe they will kill you very easily. Now when I come to Sweden, then I started this program working with Skogsstyrelsen. And then the people are very nice and very kindly and helping us. And it's very nice to be working in Skogen. And I will like to continue as long as I am here. Vi på Lantmäteriet ansvarar för att det tas upp nya gränser i skogen när omarronderingen är klar. Var och en måste ju tydligt kunna veta var det nya skiftet är beläget. Och därför använder vi GPS för att mäta upp de här nya gränserna. Men sen räcker det inte med att de är utmätta, utan de måste ju också synas i skogen. Och därför hugger vi upp det vi kallar för rågångar, det vill säga en smal linje i skogen där man tydligt kan se att gränsen går. Och arbetet med att ta upp de här nya gränserna, det har Skogsstyrelsen fått ansvaret för. Och där har de alltså ett samarbetsprojekt med Borlänge kommun, där även Lantmäteriet deltar som diskussionspart. Och det har resulterat i ett integrationsprojekt där ett stort antal somalier boende i Borlänge har utbildats för det här arbetet. Och det här projektet har utfallit fantastiskt bra. Alla är väldigt nöjda och de här somalierna har gjort en jättegod insats i det här projektet. Varje morgon vi träffade varandra, det var tågstation. Sen vi åker tåg till Laxen. Vi kommer från olika bakgrund. Ja. Hassan han jobbade med regeringen. Ja. Areye han var ingenjör. Ja. Katra hon var lärare med små barn i Saudiarabien. Jag heter Ibrahim. Jag är bilmekanik i Somalia. Nästa station, Leksand. När vi gick Laxen, vi samlade alla det var huggare och mätare. Sen vi började att dela folk som att jobba i det var med laget. Ja. Från början jag har jobbat med det var Johan, han är från Lantmäteriet, och Dag, han var huggare lika som mig. Ja. Så vi som arbetar det var varje dag, så vi blev in ett lag. Ja. Så jag träffade dem. Sen de är så snälla och det var jag fick de lärde mig det var naturen. Som det var, det var blommor eller det var trädet. Sen fick jag det var lite det var kunskap. Ja. Det är folk som det var i Sverige, de älskar så mycket i skogen. Så det är viktigt det var en del av det var livet som det är i skogen, ja, det var i Sverige. Det är perfekt, fantastiskt. Sen här man kan inte falla falla turnen, man kan falla hit, dit också man kan falla.
Så nu jag ska falla bort det här. När jag tycker mycket vad det vid skogen, så det var jag ska bli framtiden vad det vid skogsägare. Ja. Så nu den här tiden jag kan plantera trädet, sen jag kan sköta. Jag vet vad det var, hur man gör vad det var när man växer vad det trädet, vad de behöver. Ja. Kommer i Sverige 2007. Nu är första gången jag jobbar på skogen. Första gången jag jobbar hela i Sverige. Det är bra att jobba. Skogen, väderna är bra. Så varmt. Samma Midland. Midland i skogen inte samma sak. Det är i Sverige, skogen är bara träd. Vad heter det? Inte äta. Midland i skogen är banan, mango, äpplen. Det är olika frukost. Jag bor i lägenhet. Jag och min dotter. Ensam. Min dotter heter Efra. Hon går 9 i skolan. Hon hoppas studerade barnmorska. Jag är stolt över min mamma. Jag är glad för henne, hon som arbetar. Man kan säga Sveriges vanligaste arbete, skogen. Det kan hända vad som helst. Och jag är glad över henne. Jag vill att hon ska gå vidare så här. Och hon är bästa mamma i världen. Allt hon gjorde för min skull bara för att jag blir världens bästa dotter. Jag är stolt över henne. Tack för mamma, tack för allting.